Vad blir det då? Det där kaffelattet. Det är glas. Det är en liten. Kan du skriva Arne då? Det är likör redan. Visby. Men William, tycker du om Visby? Ja, lite vatten i sig. Fort in sig. Fan, det är portvin, sa. Men fan, det har hänt i det.